Solen lyser och vinden blåser på Vallåkra. Lite som vanligt. Nej, jag vet inte som vanligt. Det har regnat faktiskt de sista åren när jag varit här. Men det är lika kul för det. Vallåkra för mig är först och främst ombyggda bilar. Inte så mycket originalande. Och det är det som är historien bakom Vallåkra-träffen. Och det här, ser ni vad det är? Ja, det är en Trabant. Men det sitter ingen sur liten fyra under motorhuven. Det sitter en jävligt rivig fyra i bakluckan istället. Jag heter Andreas. Och jag heter Linus. Ja, och är det far och son då? Ja, precis. Ja, Linus, du får väl berätta vad du gjort på den här skapelsen. Ja, pappa och polarna har ju varit igång och så har de ju spacklat och rosslagat och lite sånt och förberett inför lackeringen som jag har utfört på dem då. Ja. Som då är en Nardo Grå Färg från Audi. Ja, den är skitsig. Men det är mer än bara lacken som är från Audi. Vad sjutton är det här för någonting? Det är en motor från en Audi A4 1.8T. Okej. Och det... Som har blivit monterad i skuffen på en Trabant. Okej, det låter ju som en fullkomligt vansinnig idé, men varför gjorde ni det här? För det är ju inte mindre arbete att bygga en mittmotor Trabant med Audi-grejer än att bygga en Lamborghini liksom. Varför blev det en Trabant? Den bara dök upp liksom. Ja, vi är alltid öppna för att hitta lite roliga bilar och detta var en udda bil. Jag tänkte, vad fan kan, varför inte? Men nu är den ju väldigt snygg, men var den i bra skick plåtmässigt och så när ni började? När vi hämtade den, jag köpte den av min polare, när vi hämtade den så var den ju helt vandaliserad. Ja. Rutor var inslagna, lampor och alltihopa, det var liksom long gone. Ja. Så där har ju blivit en del reparationer som vi har fått utföra. Lite dörrar och rutor som sagt. Och så. Ja, de hade sparkat in ena dörren också, ja, så att, det ser man på föraren. Det har blivit lite sådär halvstress nu, så att den är inte i bästa skicket. Nej. Men tyvärr, alltså, den var inte räddbar att göra original igen. Nej. Nej, jag gillar inte original, så det behöver ni inte försvara. Det är bara tråkigt. Så. Liksom, jag fattade så mycket liksom, motordelar och den hade stått länge. Och så att, varför inte göra något roligt istället? Ja, men det här är ju superkul. Men alltså, 1.8T Audi-motor. Men hur har ni gjort med liksom, kraftföring, bakvagn och allt sånt där då? Ja, det är ju, vi tog ju hela framvagnspaketet med motor och alltihopa och bara stoppa ner den där bak. Okej. Så det har bara svetsat fast alltihopa. Ja. Och stödjat upp det från start. Ja. Bort med fjädringar och sånt där liksom så att den är stum och svetsat lite fästen. Okej. Och framvagnen, det är original Trabant då? Den är original, ja. Ja. Men alltså, är den körbar än eller ligger det framåt i tiden? Vi har varit ute och kört med den. Men vi har inte löst växellänkaget innan. Nej. Så att man får växla den manuellt innan man kör iväg. Ja, det är jättekul. Hur mycket tid har ni lagt på den för att få den så här pass då? Alltså, det har blivit en del timmar. Ja, men det är inte supermycket ändå. Nej. Alltså, det är svårt att säga. Alltså, vi lever ju i garaget. Så att det är svårt att säga liksom, att det har tagit så här lång tid, så här många timmar har vi lagt. När vi kommer ut till verkstaden efter jobbet så ja, då börjar man pula med någonting. Pula med sin egen bil så, eller så kommer någon annan som behöver hjälp. Ja, det har blivit några timmar. Ja, men tanken är i alla fall, alltså, vad tror ni, jag såg att testa det tält här borta. Vad tror ni, ska ni försöka dra igenom den som ombyggt fordon eller? Nej, jag tror vi kan, det kan vi nu glömma. Där, effekten blir nu alldeles för mycket med vikten på kaos i förhållande. Ja. På 80 hästar. Nej, det ligger framme på 26 hästar. Ja, det ligger på 186. Ja. Vilken raket alltså. Ja, det blir kul. Ja, men jag garanterar utan att ha sett så mycket ska du säga att det är en av de mest originella bilarna på Vallåkra överhuvudtaget. Ja, men det är kul. Ja. Vi vill ju sticka ut. Ja, ja, men jag, alltså, ska ni ha en lapp i rutan så man kan rösta på er eller? Ja, varför inte? Ja, men det tycker jag. Jag röstar på er i alla fall. Ja. Lycka till med att få den färdig så kanske vi ses nästa år och får se när den åker lite också. Ja, det är säkert. Ja, tack så mycket. Tack.